Det här är en kortversion av en presentation jag gjorde på Skådeplatskonferensen 2017 med lite idéer och inspiration om hur man skulle kunna använda drönare i framtiden för räddningstjänsten. Vi befinner oss i Halmstad. Ovanpå brandstationen finns det en liten lucka. Så när det går ett larm så åker det upp en drönare som skickas iväg till skådeplatsen. Och eftersom den är kopplad direkt till larmcentralens system så åker den iväg innan brandmännen har hunnit ta sig ner till bilarna. Kommer fram på skådeplatsen och då kan man skicka bilder på flera håll och kanter. Man kan skicka det till ledningscentralen som kan göra bedömning av resurser som behövs. Man kan skicka det till en särskild funktion som pratar med uppringaren som skulle kunna ge råd och tips. Till exempel, stäng dörren så hindrar vi brandspridning eller det hänger en vattenslang där och där. Vi skulle kunna skicka det till första bilen på väg ut som skulle kunna få information om det finns solceller eller om det är andra risker så man kan lägga upp en plan för den specifika insatsen i det specifika objektet redan på vägen ut. Men är det här då lönt? Sparar man så pass mycket tid? Ja, det är en bra fråga. Om vi tittar på alarmeringsprocessen så tar det ungefär 15 sekunder innan man svarar på samtalet idag. Den tiden kan vi inte påverka någonting. Det tar 65 sekunder innan man har ett förlarm om räddningstjänsten använder förlarm. Och i normalfallet så tar det 130 sekunder innan man har huvudlarmet iväg. Tiden för anspänningen är ju ofta 90 sekunder eller 300 sekunder beroende på om det är heltid eller deltid. Så om vi ska räkna konservativt så mellan 155 till 365 sekunder tar det från att samtalet börjas ringas till bilarna är på väg. Om vi då tittar på vidare på processen, om vi trycker iväg en drönare när telefonen är positionerad och operatören har bestämt att här har vi glädje av den. Då kan vi få iväg den rätt så tidigt i processen, kanske efter 20-25 sekunder. Flygtiden på det är ju sen det som styr hur mycket framtid vi kan se in i, det vill säga hur länge i förväg är vi framme innan brandbilarna kommer fram. Här är lite exempel där vi har tittat på olika larm. Skarpa larm kontra en uträknad flygtid. Körtid 6 minuter, flygtid 1 minut 40 sekunder. Körtid 10 minuter, flygtid 3 minuter 50 sekunder. Körtid 1 minut, flygtid 27 sekunder. Deltidskårer har vi då det här på. Körtid 7 minuter, flygtid 6:40. Körtid 2 minuter, flygtid 45 sekunder eller körtid 7 minuter, flygtid nästan 4 minuter. Det är sammanlagt om vi lägger ihop alla de här uppgifterna, körtider, flygtider och anspänningstid, så ser vi att mellan 3 minuter och 10 minuter är vi framme före den första räddningstjänstenheten är på plats. Det innebär att vi har mellan 3 minuter och 10 minuter som vi kan göra nytta på distans. Om vi bara har fantasi och funderar på vilken sorts nytta vi skulle kunna göra.